Postdrav i Dobrodrutil. Eller ja, hej och välkommen som vi säger på svenska. Det gör man inte på kroatiska. The Garden Brewery är det dags för. Jag har väl egentligen inte mycket och har så roligt för. Men är det min födelsedag, då är det väl lika bra att vi passar på att ta en god öl. Det här kan jag väl ändå vara värd så att det blir något roligt här i livet. The Garden Brewery, Kroatien då. En collab med Lervig från Norge. Femma. Det är deras femte födelsedags Mokrosjongs också födelsedag då. Fem födelsedag då. Nu fyller jag lite mer än fem då kanske. Men ja. Double Imperial Chocolate Cheesecake Stout. Dö. Thick, strong, sweet and indulgent. Your diet is over. Ja, det var länge sedan. Lervig, 12% ABV. Det här är ju den minsta texten i norra Europa. På en brun har jag sagt att jag ska läsa den. Jag tror inte det där kommer inte ens finnas i världshistorien att jag kan läsa, eller? Nej, men det var dessutom havre, laktos, malted barley. Nej, men det var inget... Ja, men där. Malt. Pale ale. Munich, Caro Crystal T50, Crystal Dark, DRC, Carafa 1, Carafa Special 3, Jumbo Oats. Det är alltså 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 sorter plus havren då. Jävlar. Gäst AY4, den har jag inte koll på. Jo, vänta, fel. Magnum Gist AY4, vi har i alla fall inte koll på den. Adjuncts, cacao nibs, cacao powder, laktos, vanilla pods. Spännande. Vi släcker lampan igen helt enkelt. Jag har en massa text här och jag kommer att läsa. Men jag tänker att jag ska sniffa lite på den här och... Ja, helt enkelt. Double Imperial Chocolate Cheesecake Stout. Cheesecake Stout. What the fucking hey, liksom. Kroatien och Norge. Dubbelt så stark choklad. Cheesecake Stout. Med vanilj och choklad helt enkelt. Sonika. Vi sätter ner chocken först då. Är lite snuvig. Doftar chokladigt. Medioker vanilj. Jag hade velat att den skulle dofta lite mer. Mörkrost. Ja, men det är det. Det kan vara att jag har informationen. Choklad obviously. Och mörkrost obviously. Och vanilj läste jag ju. Vanilla pods, så att ja. Nej, jag ska inte hälta upp så mycket. Nu kan jag inte swirla mycket så jag ser så mycket olje. Åh, men den är rätt olje. Måste vi vara på 11%. Åh, jösses. Jo, den var riktigt olje. Jag testar och sen läser jag vad jag ska hitta. Tjena! Okej. Jaha. Oj, hur ska man plocka isär det där? Vi har choklad. Lite tunt i första munkänslan var spontant jag kände. Men det var första sippen. Sen var det bra choklad. Det finns lite vanilj. Sen jobbar det ganska intensivt på efterpaletten. Oklart vad, nu ska jag se. Den är thick, men vad sa du, var den 11%? 12%. 12% och kolla på den här thicknessen.
Och jag vet, det här kommer låta helt sinnessjukt, men 12% och den oljigheten, och du kan få en kraftigare munkänsla. Det är otacksamt att säga tunt, men du kan, det finns mer att hämta. Men jag, tunt är fel ord att säga. Sen finns det lite styrka. Sen finns det en viss kaffe. Sen kommer sömjölk, choklad kanske. Sen blir det en ganska smooth sail ut. Bitterheten sitter mediokert i efterklangen. Eller mediokert. Svagt. Sent. Och den är sjukt god. Men det kunde ha varit lite mer munkänsla, det kunde ha varit lite mer choklad, det kunde ha varit lite mer eftersmak, så allting kunde ha varit lite mer. Men med det sagt, då är jag ju inne på liksom, ja, en god öl. Men vi hamnar inte upp i topp om vi tänker oss med Desert in the Can series. Vi är inte riktigt uppe i de smaksensationerna. Inte riktigt, det är vi inte. Ska vi se. Har vi på fusklappen då? Det har vi sagt. Det har vi sagt. Det har vi sagt. 66 kronor har jag beställt den här för. Har jag? Ja, helt enkelt special inhörgrupp då. Ja. Vrakpris om den är bra, har noterat. Ja, då ska vi 66 vrakpris. Inte vrakpris, men det är, för den smaksensationen är inte 66 kronor mycket. Det är inte. Men vrakpris är åt dig. 30 IBU. Ointressant i det här segmentet. Lervig, Stavanger, Norge. Kolla på 12% överläst. We love making big imperial stouts and we love Lervig too, so we came together for one of our five celebrate femårsjubileum. Collabs, Imperial plus Imperial, Double Imperial Stout, the first in our new series of Double Imperial Stouts. This 12% monster is packed with cacao, vanilla pods, and yes, cheesecake mix. It's a strong, sweet indulgent with 8 different malts, on the void I last, plus loads of oats for the great rounded mouthfeel. Här kan vi, den här cheesecake-mixen, den kan vi glömma, för den känns inte alls faktiskt. Nej, det är choklad och vanilj, men det sagt så är det inte dåligt. Men vi kommer inte upp i Desert in the Can-nivåerna. Antappsnittet på den här ligger på 4,14. 4,14. Ja, men det är inte en femma. Är det 4,5? Ja, vi är närmare oss 4,5, det gör vi. Ja, men det vore ju typ otacksamt att sätta lägre. Som sagt var, några Desert in the Can serien är ju lite blekare, men några är också femmer och så jävla packed with flavors så att det finns inte. Den här är inte riktigt på samma sätt liksom uppstaplad smakbomb, men det är en god öl. Ska vi klocka in den på 4,5 helt enkelt och jag smakar en gång till. Vi säger det. Den är god. Den är flera delar i den är aningens för tunn, men det är en monsteröl. Så är det bara. 4,5 Lervig och The Garden Brewery från Kroatien. Och femårsjubileum. Så grattis till dem och grattis till mig då, som tydligen fyller år idag. Tja, hej! Thank you.